Oj! Skitsöt! Du ser ut som min fru. Du är lite fastare i köttet, men du påminner om det. Ska vi... Vilken mun! Kolla! Kan du få in i den här stoppen? Kan du få in i den här stoppen? Ja, du vill ha i den här stoppen. Ja, du vill ha i den här stoppen. Vänta. Och jag säger, ja, i den här vinterdäck, jag säger. Men vet du vad? Vi släpper ner det här, va? Tar du stoppen där nere? Ja. Kanon! Ja, stoppa ner det här då. Ska ner! Vilken slampa du är! Vad fan? Du kan inte bara ta stoppen. Vill du ha stoppen? Ja, okej. Ja, kolla.